Sätta B. Det är otroligt som tid doa väl att dansa och texterna i öronen. Kvar har tid lärt det? Skolan, vi då finns det 4 hemma. Jag läser i 5 B. Vi det kuva läsa på det. Johan Henriksen. Det han lär. Helt stort lite. Lär du oss en sövna eller sagtena? Ja, så det tror vi då inte så touch först orkat ta på titta men det har det sist. I så. Huxar du om personerna som är ju i kvarnen? Ja, vi först. Är det bara i skolan att du har lärt att dansa? Nej, dansar i skolan. Och får du det? Är det något här damer? Ja. Kvart är så stort vi dansa? Jag vet inte. Det är Men vad helt du om ördnen? Är det en söv eller vad är det till kvåm? Det är en sömsökt. Stäcka första river över strång. Här önken och man känna. Mannen han skojnor river nöd säger fjör. Han skojnor och klappar så vi flera upp. Och för knappar tar skojna som går. Är så värre som går. Jag böjer ej mera och hesa då. Jag lutar före skojkar. Så vi vänder och vänder då. Så fram efter vänster skojkar. Orden är våra bästa ställ. De har kommit och rädda värda ställ. De har inte något på att ronka så färra vi vattnar under gång. Gång du 18 skola du ärastan och dansar? Vi först är det konsumta. Det är att vi sumjötna. Skalan. Skalan, ja. Ja. Och damer där det är snä? Ja. Det är det. Vad damer där för ska dans? Det är inte gott. Det är ja, jag vet inte. Är det något som du får göra nästa sättne? Det var inte så länge. Det är länge svårt. Du var nästan några år där. Och kvar till lasta? Skolan och skalan. Gång du nästan skalan? Ja. Och tror du att bruka tid till förskadans? Ja. Vad händer du är stottlet eller avvärt vi att dansa? Synja. Krokorna ner till vila sorg.